komma i 3-2 läge här. Här möjlighet Dick Ternström. Och det är 3-0 AIK. Mot en möjlighet för AIK då när Rasmus Eriksson kliver in och kan göra mål. Han gör ett riktigt fint mål. Rasmus Eriksson skjuter sitt första mål för säsongen för sitt AIK i den förra matchen. Bra jobb av Österberg. Idag går snurr och så gör man ett riktigt fräckt mål. Och vem gör det om inte Rasmus Eriksson? AIK som kan slita sig loss i zon och göra 3-0. Tagit den pucken. Tur för Björklöven där då. Ivan Holm i första perioden hade varit helt otroligt jobbigt, säger jag, precis samtidigt som Jonas Westerling. Stjärngård. Håller i, gör det snyggt. Och spelar fram David Engblom. AIK-veteranen, flest matcher i AIKs tröja, David Engblom. Bra avtvarpunkt med Ljungbäck som får ner ett skott och så är det upp ett mål för Henrik Eriksson. Fram. Engblom! Och gör 2-0 för AIK. Tredje formationen kommer AIK. I 2-1 läge. Här, 1-0 AIK! Daniel Bong har Leifström framför klassen. Kommer inte loss, hållt fast. Han ska läsa upp dessutom av Leifströmsbacken. Avvaktande utvisning också. I det här läget har AIK gör 2-0 i samma veva. Elias Granat höll för en avvaktande utvisning. Samtidigt passar AIK på att göra i 3-2 läge här. Här är möjligheten till Ternström! Och det är 3-0 AIK. Living so free is a tragedy. When you can't be what you wanna be. Living so free is a tragedy. When you can't be what you wanna be. Living so free is a tragedy.
and hoping and thinking it's you who's got this all under control. Never a minute has passed you all by when they haven't invaded your soul. It's not something you can hold. It's not something you own. Och från Bergström. På tätt läge då, Jonas Living tar en avslutspel. Han slår en passning till Mattias Bäck. Och nu är det målfest på Hovet. Ja, det har ju varit det ett tag, men vi utökar det hela lite grann här bara. Oh, make me over. Det är nog Persson, Anton Persson som ska åka på den. Om det inte kan bli ett mål här då, ja det blir mål. Det blir stanna på spelare framför. Det är igen och då är det mål. Vi hittar in till det är just Österberg. Backen Österberg som är på utflykt bakom förlängda mållinjen. Fortsätt AIK press och så har vi mål. Sandberg. Poängmaskinen i AIK. Och en styrning framför mål. En fin styrning framför mål, Bäck. Och Living får assistpoäng på den. Bra fart är det i alla fall på Bång som tar sig in i zon. Så Sandberg också som håller bort spelaren med ena armen och så håller han i pucken med den andra. Ljungbäck får till en assistpoäng. Gott läge och så blir det mål. Bom, Westerling. Passar fram till Bäck då som... ja. Blir det tur på den och då är han där, Westerling. Och nu rinner ju siffrorna iväg. 7-0 alltså. Westerling.